kommer Mats Söderlund, du är alltså äkta hälft till Susanna Avakoski. Men... ja, det ska du ta ett djupt andetag först. Så. Nu är den där sucken som ni inte hörde. Susanna sa här att hon håller på med en romansdit. Och är det nu så att det är liksom någon slags... någonting ni i er familj sysslar med just nu, detta med romansviten? Ja, det har varit extremt plågsamt eftersom jag varit på något sätt halkat in så att vi är ungefär samma fas i skrivandet. Jag håller på att skriva en trilogi då. Det är jättebra att vara varit författarpar för man kan liksom dela och hjälpas åt att diskutera och allting sånt där. Men när båda sitter med liksom hård redigering och en tight deadline samtidigt så är det lite svårare. Hur får man det att gå ihop då? Ja, men man fokuserar väl på sitt eget och nå sin egen deadline först och främst. Så. Ja, bevisligen eftersom trilogin är klar. Ja, nästan i alla fall. Den sista boken ska jag faktiskt skicka in då manus till förlaget på onsdag, tror jag. Så jag har fortfarande panik. Jag försöker att inte liksom visa det så mycket här nu, men... Men sen är det ett år innan den kommer ut så att det kommer att bli många redigeringsvänder och det ska vara korrektur och det ska vara det ena med det andra. Så den hinner säkert också bli mycket bättre än vad den är just nu. Men ska vi nu ge någon slags koordinater i varje fall vad det är för en bokserie-trilogi det handlar om? Okej, den heter Ättlingarna. Den första boken heter Hotet och den kom ut förra året. Den andra boken heter Kampen och den kom också ut förra året i höstas. Och den sista boken som jag jobbar med nu, den heter Flykten. Och det handlar om en familj i Skelleftehamn här borta på andra sidan vattnet. Där äldsta dottern heter Jenny. Och det visar sig efterhand som boken fortskrider att de tillhör ett folkslag som inte riktigt är som vi människor. Och det är en slags, kan man säga, klimat... fantasy-thriller. Så. Och när man snackar fantasy så brukar man säga crossover. Det är så här bokförlagssvenska för att vem som helst kan läsa den. Det vill säga fantasy-genren har ingen riktig åldersgrupp sådär. Så att jag tror att både 12-åringar läser den och ryser. Och vuxna läser den och förundras över världens tillstånd och vad vi borde göra åt det och vad vi kan göra åt det. Men det är att boken på något sätt är en allåldersbok ställer kanske några speciella krav och det är att på något sätt hitta den där tilltalet som gör att en 12-åring likväl som en 82-åring på något sätt kan ta boken till sig. Ja, det har faktiskt varit jättesvårt för det gäller att hitta en stilnivå liksom, som funkar. Men jag tror det är ganska rejäla böcker med typ 500 sidor. Var och en av dem och en av poängerna är ju att det är flera huvudpersoner så att vi har mamman som heter Gaupa som är då klimatminister och jobbar med FNs klimatpanel i Hongkong ligger det för det här är lite grann, det ligger lite grann i framtiden så där har man ju vuxenmaterialet då och yngsta dottern heter Vilma och hon leker liksom fantasilekar ute i skogen men även hon dras så småningom in i den här vad ska man säga, kampen kring och frågan kring vem är jag, vart hör jag hemma, var kommer jag ifrån, de frågorna samtidigt som klimatet. Egentligen inte klimatet för det här är framtiden så att den här klimatkrisen har redan liksom spelat ut så att det de jobbar med det är liksom konsekvenserna av klimatförändringarna. Det är där de står. Till exempel så har man byggt en damm över hela Östersjön här för att få kvarken ska bli sötvatten. För att man har ju vattenbrist i hela världen. Liksom. Du sa ordet klimattriller och det är faktiskt just det ordet som jag har nedtecknat här. Men här finns också sånt som jag tänker mig att man hittar ganska ofta i ungdomsromaner. Ingredienser som vänskap, svek, rivalitet, hot och makt. Det är ju liksom väldigt gångbara ämnen att använda sig av. Ja, eller hur? Och de lyser ju med sin frånvaro i vuxenlitteraturen, höll jag på att säga. Nej, men det är väl egentligen samma fråga som vi brottas med genom hela livet. Fast möjligen när man är tonåring så ställs de ju på sin spets så ofta. Det blir
när man är vuxen som kanske ett annat perspektiv, men som tonåring så blir det på liv och död liksom. Men absolut, de frågorna finns med. Och ganska tydligt dessutom, jag tycker det är för en gång skulle ganska känt, när jag läst den första delen då, som heter Ättlingarna, att man då faktiskt får de här stora frågorna ganska sådär, ja, framlagda och behandlade, utan man på något sätt måste maskera dem, som jag kan tänka mig att en, så att säga, vanlig romanförfattare måste göra för att det inte ska bli för uppenbart eller för tydligt eller för understruket. Ja, alltså det första han vill göra, jag vill ju berätta en spännande, engagerande historia med trovärdiga karaktärer som man kan identifieras med och sådär. Så att, men jag tänker så här, när jag ska skriva kärlekspoesi, jag är ju poet också, när jag skriver kärleksdikter så är det första liksom jag säger till mig själv att du får inte använda ord som kärlek, hjärta, smärta. Alltså att man får inte bli för tydlig, man kan inte skriva på näsan för då värjer sig läsaren. Så jag bestämde mig för att jag skulle ha klimatfrågorna och vattenfrågorna framförallt som en röd tråd. Så tänkte jag så här, att det får inte bli så att den här boken handlar om tillgången till vatten. De kan inte prata om det hela tiden vid köksbordet liksom. Utan det är deras liv och deras våndor och deras existentiella livsfrågor, kamratskap och sådär som ändå på något sätt driver boken framåt. Sen plötsligt så står det hemska varelser med svans eventuellt och utanför köksfönstret och bevakar dem. Och det är klart att då vrider man ju liksom. Då vrider man de här frågorna ytterligare ett snäpp. Det är så man använder ofta fantasy, just att man tar de här vanliga existentiella frågorna och så knöker man till dem så att de blir lite spetsigare. Mm. Men om vi nu föreställer mig en lyriker kanske inte hade skrivit en sån här ungdomsroman, serie, trilogi. Men du är lyriker också, men vad kan man då som barnboksförfattare eller ungdomsromanförfattare säga som en lyriker nödvändigtvis kan? Nu hänger jag inte riktigt med på frågan. Jag tänker att man på något sätt kan vara lite sådär, om man nu tänker sig att man kan vara lite tydligare i sin mission som ungdomsförfattare utan att liksom desto... Utan att skriva folk på näsan. Ja, jag har inte riktigt tänkt så faktiskt. Jag tänkte så här, när jag bestämde mig för att rikta mig till en yngre publik så var det för att dels det för att jag tycker de här frågorna är jätteviktiga och jag vill nå så många som möjligt. Och den här tonåren är ju en ålder när väldigt många läser böcker. Liksom. Det är den största liksom, genren om man ser till antalet läsare och jag ville verkligen nå ut. Och fantasy-genren är också en genre som har väldigt engagerade läsare. Så att det var främst därför jag sökte efter den här målgruppen. Men sen när jag har skrivit boken så har jag inte tänkt liksom att det på något sätt skulle vara en enklare publik eller att jag skulle kunna skriva en lättare bok. Utan jag har behandlat mina läsare som att de är kompetenta, kunniga, skickliga läsare som kan analysera, som kan förstå, tänka, lägga ihop och sådär. Så att jag tror att jag har inte försökt förenkla frågorna på något sätt, utan jag har varit ganska hård egentligen. Jag menar inte att frågorna förenklar, det är på något sätt liksom förtydligade. Ja, för jag fattar inte. Okej. Vi tar nästa fråga, vi går vidare till. Nu har jag ändå läst, som jag sa, den första delen, och det som slog mig att det handlar väldigt mycket om minnen. Boken börjar egentligen med huvudpersonen Jenny som säger att vi måste ta vara på våra minnen. Och det slutar i ett lite liknande konstatera, men detta, dessa minnen som blir på något sätt så viktiga. Ja, det hör ju ihop med hela identitetsfrågan förstås, men också om vad det är för kunskap vi bär på och hur vi använder den. För att i våra äldsta minnen, det som finns på museer och det som vi har i våra folksagor och det som finns i myter och berättelser och sådär, finns ofta en kunskap som är mer... Ja, men som att det har ett annat djup, både ett själsligt djup och ett djup i förhållande till världen, naturen, ekosystem och sådär. Och det är kunskap som vi håller på att förlora.
är jag rädd. Alltså, det är en del enkla, alltså kärna smör för att ta någonting liksom. Vem kan kärna smör idag? Liksom, vet man, kan man ens bygga en sån här smörkärna? Ska vi testa med publiken? Vem kan kärna smör? Sträck upp handen. Ja, man får tyvärr inte lära sig det när man läser Ätliana heller. Men i alla fall så har jag placerat då i centrum för den här berättelsen en sten, en tärning med 12 sidor som alla letar efter. Den har försvunnit och den är otroligt viktig och eventuellt så är den förknippad också med en oerhörd makt. Liksom. Så att den där stenen blir liksom en, eller tärningen blir som en central punkt i berättelsen. Och grejen med den är, visar sig så småningom, jag tror inte att jag spoilar för mycket om jag berättar det är att den innehåller det här folkslagets alla minnen, deras berättelser, deras myter, filmer, musik, böcker, allt sånt finns i den här tärningen. Och den får ju inte gå förlorad, de behöver den för att kunna ta sig vidare. Men det är ju något lite paradoxalt i dessa tider när vi på något sätt är omgärdade av information men ändå på något sätt håller på att förlora våra minnen. Ja, eller hur? Jag försöker problematisera det också faktiskt. Det för att det vi har gjort är att vi har lagt våra minnen utanför oss själva. Alltså minnena, vi kommer inte ens ihåg telefonnummer längre om man ska göra det enkelt för sig. Alltså, och berättelser och sånt där finns i, det finns i mobilen och det finns på Storytel och det finns på Netflix och vi har. Men alltså vårt egna berättande och våra egna, alltså de personliga, mänskliga kunskaperna, vi mer och mer lämnar ifrån oss dem till teknisk utrustning. Liksom. Och jag tror att det också gör något med oss som människor. Och det är också en underliggande tråd, det är många trådar i den här boken, men det är en av de här röda trådarna som går igenom hela serien faktiskt. Vad betyder det för oss när vi avhänder oss våra minnen? Ja, vad tror du själv? Jag tänker att vi blir mindre mänskliga. Redan Platon, redan de gamla grekerna skrev ju om det här. När man uppfann skriftspråket så var det många som tyckte liksom att det värsta man kunde göra det är att läsa och skriva. För att då just att man gör sig fri från sina minnen. Och det Platon också påpekade, det var ju det här liksom att om man använder skriftliga källor, man kan ju aldrig lita på en skriftlig källa, för vem som helst kan ju skriva dem och hur ska man veta att det är sant och hur påverkar det mig att jag läser dem? Man vill ju inte ens läsa dem själv, man hade ju slavar som läste för att man vill ju inte bli liksom, man vill ju inte bli påverkad av den som skrev. Man, på grekiska så kallar man det till och med att läsa, det var liksom att bli rövknullad, sa man. Det var ganska brust språk, men det var så man såg på det liksom, att när man läste att man blev besatt av någon annans makt och ande och kraft och så. Så att, ja. Ja, så lite sådär som hemläxa eller bakläxa. Gå och intervjua era gamla släktingar, vilket Susanna då inte gjorde, men det finns andra som har gamla släktingar vid liv. Prata med dem och be dem berätta sina minnen och det där. Absolut. Ska jag ta en läsa en mening ur din bok som lyder så här, tycker du är så fin. Minnen, det är som kopplingar i allt levande, tänkte hon. Mellan platser och rörelser, hur musklerna rört sig för att komma hit. Det blev avtryck längst inne i kroppen, i cellerna. Bra, tusen tack. Precis. Tack så mycket. Tack, Mats.